Vi ska visa eller demonstrera egentligen den här examinationsuppgiften, 21-uppgiften då, är tanken här nu. Mm, och tanken är ju att vi ska objektifiera den. Mm. Var börjar vi då? Jag har en kortlek här du, i alla fall. Du har kortlek och det är du som bestämmer, säger vi då. Så du ser ut som du är en giv då. Mm. Och så får jag spela. Spelare, japp. Och sen så har vi väl kanske för att hjälpa till lite grann också. Se till så att vi har någonting som får symbolisera då, en draghög och en slänghög. Ja. Och draghögen, det är ju den som kommer att innehålla de blandade korten. Mm, precis. Om given gör det given ska. Så nu inser jag en sak. För om vi ska vara riktigt så här korrekta, så kanske det är som så att den här, jag bara fejkar det här lite snabbt. Om jag hittar alla kort. Mm. Ja, de går inte ens riktigt rätt. Men vi kan väl säga att den här kortleken är färsk ifrån förpackningen. Ja. Så skulle jag börja titta på den här kortleken så skulle vi kanske börja med ett S. Mm. Fält av en rute 2 så skulle vara en jätte 2. Men ni förstår, alltså den här är ju troligtvis helt oblandad. Ja. Och den kanske till och med ligger där från början. Eller någonstans i alla fall. Mm. Nu är det inte ett bra läge att börja spela här. För då kan vi ganska lätt gissa vad som händer eftersom den är inte blandad. Mm. Då, i min värld, om vi skulle spela det här på riktigt nu, så skulle jag som giv givetvis ta den här kortleken och så skulle jag blanda den. Ja. I Harry Potters värld, som jag gärna hade velat leva i, så skulle jag ju bara vilja peka på den där eller sådär. Mm. Och så blandar den sig själv. Det hade ju varit en helt fantastisk uppfinning om en kortlek kunde blanda sig själv. Man slipper göra det här tråkiga jobbet. Ja, definitivt. Här visar vi ju egentligen på att det finns ju två sätt att göra detta. Ja, och frågan är vilket sätt man ska välja att göra det här på då. Då väljer man det sättet som är enklast. Mm. Och då ska det mena så att det ska vara enkelt att förstå och det ska vara enkelt att programmera. Mm. Och det är inte alltid som så att om vi tittar enbart på verkligheten, om vi ska avbilda den i vårt program, då blir det för komplext. Mm. För jag menar, om man nu ser på det här så egentligen ska det vara som så här. Då ska ju någon ta den här kortleken och ge den till given och säga till given att blanda nu korten. Mm. Och sen så är det där gjort då. Så som det ser ut här nu i verkligheten. Men det är ju roligare i Harry Potters värld, Johans värld då. Jag tycker det. Så att i min värld så hade jag gärna haft en självblandande kortlek. Mm. Helt enkelt. Så vi kan väl utgå ifrån att kan man säga i min programmeringsvärld har det också varit jättebra. Ja. För det blir väldigt mycket enklare att lösa det på det viset. Så ju mer funktionalitet ni kan ge den här kortleken utan att för den skull men ge den här kortleken gör ju det lättare i nästa steg. För det gör det lättare för mig som giv. Alltså det blir lättare för er att skapa en giv. Eftersom då slipper den given hålla rätt på blandningen. Så nu har vi en kortlek som är blandad. För den har blandat sig själv. Ja. Perfekt. Mm. Då är nästa steg att vi ska börja spela. Ja, och då är det ju så att nu är det bara jag som sitter här. Så är det bara given och en spelare till. Då börjar det med att spelaren får ett kort. Och märkt nu sa jag inte att given ska ge spelaren ett kort här. För så behöver det inte nödvändigtvis vara i vår programmeringsvärld. Utan spelaren ska få ett kort. Och sen så här, om det är en koden, om vi nu ska börja ge oss in på det. Står det .js eller att man har ett game-klass med någon lämplig metod som sköter om det. Då lägger man ju koden där såklart. Mm. Men spelaren får ett kort. Ja. Och det kortet ska ju inte given se. Eller få reda på någonting om. Nej. Och sen då? Ja, och sen då? Sen är det ju dags att när alla spelare, har fått ett kort, då börjar given att spela en omgång. Mm. Och spelaren får då ett kort av någon, eller av något. Mm. Nu väljer jag här att inte ta det här själv, för om man nu ska titta på det här liksom i programmeringssynpunkt här då, så är det ju inte som så att det är spelaren som ska ta ett kort, utan det är spelaren som ska få ett kort. Mm. Så kortet kommer till spelaren, men det behöver ju inte vara som så att det är given som ger det, utan det, i min magiska Harry Potter-kortlek kunde ju kortet faktiskt... Så när spelaren då har fått två kort, då måste spelaren liksom titta på korten som man har på handen och bestämma om spelaren är nöjd. Om spelaren vill ta ett kort till,
eller hur det nu är. Det kanske är så att man sitter där med 21 på i hand och då har man ju vunnit i så fall. Och då är det bara att lägga upp korten på bordet. Men i det här fallet så är spelaren nöjd. Och när spelaren är nöjd, då ska given ta och spela mot spelaren. Och dra kort tills given är nöjd. Utan att veta någonting om vad spelaren har på handen. Nej. Och spelaren ser inte vad given tar heller, eller ska spelaren se vad given tar? Nej, det spelar ingen roll egentligen, men det är ju bökigt. Varför ska man informera spelaren om det? Och jag vill fortsätta. Så jag fortsätter att dra. Precis. Nu är det ju som så att vi behöver ju någon form av stoppvillkor för given. Och ser given spelarens hand, det är ju en... egentligen så gör jag inte det, va? Nej, gör du inte. Men det... Och då, eftersom jag inte ser, och det här blir ju egentligen en förenkling, eftersom inte jag ser spelarens hand, så måste jag ju bara ha en inbyggd regel, helt enkelt. Och jag kan ju själv sätta den regeln att jag säger att nej, men på 17 så väljer jag att jag stannar alltid om jag får 17 eller högre. Eller så kan man sätta den på 18 om man har en väldigt våghalsig giv, eller så är man lite fegare giv och sätter den på 16 kanske, eller 15 till och med. Men jag har sagt 17, och då betyder det att jag är nöjd. Och då är det ju dags att börja jämföra då. Jag har 2 kort och jag har summan 15. Och jag har 3 kort och jag har summan 17. Given vinner. Okej, är det slut då? Ja, det är det ju. Den här omgången. Men innan omgången är slut, då ska ju spelaren lämna ifrån sig korten och lägga dem i slänghögen. Och given gör ju samma sak. Och tänk på detta att det är ju faktiskt, även om det är lätt att till exempel kopiera kort eftersom det är elektroniskt nu, så tänk snarare på den här modellen att det är objekt och referenstyper, och då kan man ju faktiskt flytta runt korten på det här sättet och faktiskt lägga dem i en slänghög. Och det betyder ju samtidigt att de försvinner ifrån från draghögen. Sorry. Vi fortsätter att spela, men, och vi har spelat några omgångar, ser vi på att högen har blivit mindre här. Men då ligger de fel där borta, du ska lägga dem där. Ja just det, det är helt rätt. Så. Vi har spelat och spelat och spelat, men vi fortsätter spela. Så att spelaren tar ett kort eller får ett kort på något sätt. Får ytterligare ett. Hur tänker spelaren i det här fallet? Har den också spelaren har ingenting heller att gå på mer än att kanske bestämma sig för till exempel att ha 17 som ett stoppvärde eller vara väldigt våghalsig och alltid dra tills dess att man är färdig. Så det där var det ju första kortet som spelaren fick. Men spelaren måste alltid ta två kort, så även om vi har ett avbrottsvillkor så att säga, att om man spelar väldigt konservativt 8 eller någonting sånt där, så måste man ju ta ett kort till, va? Och då kommer vi upp i 16. För jag tänkte faktiskt att nu, vi måste fixa det här så att man blir... Får se lite exempel. Så att man blir tjock då, men det sket sig ju. Så spelaren fick 21. Ja, och vann omedelbart. Och given behöver inte ta några kort då heller. Va? Nej. Och korten förbrukade. Släng högen. Då fortsätter vi spela med öppna kort här. Så att vi ska se. Ja. 10, du kommer ju ta till, för det måste du. Då är vi på 18. Det är ju inget kul här, utan nu tar vi ju ett till. Ja, för nu är det ju verkligen våghals här. Ja, och det gick ju inte så bra. Surprise. Och spelaren spricker. Ja. Och då behöver inte heller given spela i denna rundan. Fortsätter vi och hoppas att vi hoppas på samma sak här just nu, tror jag. Får en 7. Får en 9. Och då är vi på 16. Ja, så då är jag nöjd, säger vi för en gångs skull. Då fortsätter jag som giv och tar ett kort. Tar jag en 7, jag har mitt stoppvillkor på 17. Från 2 är det 9, jag har inte uppfyllt mitt stoppvillkor. Nej. Fel. Nej, ja, bra, det var det sista kortet. Bra, det var tur att det var så, annars hade det blivit så dumt. Så vi har 9 här och sen så har vi bara ett kort kvar i högen. Det här kortet är ju nu eventuellt exponerat. Om det var någon som var lite uppmärksam så kanske man såg det här kortet när jag la ner högen. Sådär. Mm. Så det ligger i botten, så det här räknar vi som ett kort som vi kommer att kassera. Ja. Så det ligger kvar där. Men nu har vi inga kort. Jag har inget kort. Jag vill dra ett kort, men jag har inga kort att dra. Så när det är ett kort kvar i draghögen, då ska man ta korten ifrån slänghögen, lägga dem i
draghögen så att säga och som blandar dem. Jag säger till dig. Ja, just det, det är din värld här. Ja. Så nu är korten blandade här då i draghögen. Så här får man inte göra. Jag måste fuska lite. Så, och sen så det blir jättebra. Så där tror jag. Nej, jag tror jag gör så. Jag blandar, det är det jag gör. Så, kolla så att det här funkar. Så, ja, och nu kan jag ju fortsätta spela. Ja, nu är det ju fler än ett kort i draghögen, så nu är det okej att ta kort därifrån igen. Så då tar jag den. 19, ja, då är jag fine. Och du har 16. Och då vinner given. Och då lägger spelaren i slänghögen och given lägger sina kort i slänghögen. Då tar vi en ny. Från 8. Ja. Jaha du, just det. S-et, vad är det värt? 14 va? Mm. Och 14 plus 8, det är ju 22. Det är ju inget bra. 9 säger att, jag menar, S-et är ju värt en etta istället. Och här kommer ju den här regeln in som kan vara lite klurig. Ja, att man måste... nämligen att S-et kan räknas som 14 eller 1. Mm. Och det ska vara, man ska ju räkna efter det som optimalt för handen. Det är ju inte optimalt för handen att räkna S som 14 i det här fallet. Nej, precis. Utan det ska vara 1 då. Och då ska man ju inte ta fram en penna och skriva en 1 eller 14 på S-et här. Utan det får man ju räkna i huvudet så att säga. Precis. Varje gång man tittar på det här egentligen. Mm. Om vi bara ponerar att vi hade rätt om i andra ordningen. Ja, då hade jag ju fått 14 först. Ja. Skulle jag nog ha sagt. Mm. Och sen så, oj då, 14 plus 8 det blir 22. Inget bra, då får jag ta 9 plus... räkna för fort. 1 plus 8 som blir 9. Ja, precis. Och då vill jag ha ett till. Då vill jag ett till. Och då är du på 19. Och då är jag på 19, då är man ju glad. Mm. Och då kommer given in. 16. 21. Och då är man inte så glad längre. Nej. Som spelare i alla fall. Nej, och då kan man ju fundera på här då, okej då. Hur många krävs det runt ett bord för att vi ska kunna göra slut på draghögen? På en om när varje spelare bara spelar en omgång. Ja, gränsen får gå vid 27 spelare. Typ sådär. Då brukar det draghögen ta slut. Så är det så att man inte har implementerat det här draghögen och slänghögen på ett korrekt sätt, då brukar applikationen krascha när man provkör den, när man matar in så många spelare. Så testa med 30 spelare. Ja. Sen kan man ju också fundera på, jag menar, man kanske skulle spela spelet som vi gör det här. Vi är bara två stycken som spelar, men vi spelar flera omgångar efter varandra också. Mm. Då kan ju draghögen ta slut. Mm. Det viktiga är hur som helst att när draghögen tar slut, då ska man inte skaffa en ny kortlek. Nej. Varför det? För att då blir det ju helt fel med de kort som ligger ute. Ja, för det kan ju vara som så här att... På dubbla S. Vi konstaterar, vi har sista kortet där, okej då. Då tar vi och slänger bort de där korten och så tar vi helt ny kortlek. Plötsligt tar vi då 52 kort plus ett. Dubbletter får vi då. Ja. Inget bra. Nej. Egentligen är det ingen skillnad om vi bara skulle nu simulera att vi är flera spelare. Nej. Vi har en spelare här borta också. Men det blir ju samma sak att den här spelaren kommer göra sina val. Mm. Har 14. Jaha, vi gör så. Just det. Just det, alla första spelarna. Kortet får alla spelarna först. Ja. Tack för det. Just det. Mm. Och sen, däremot, så går vi bort här va? Ja. Och då har vi 16. Då får man välja nu. Har man ett stoppvillkor på 16 så är det ju helt okej att stanna på 16 i det fallet. Men här kan man ju klura lite mer då kanske med sätt eftersom det där är ju 19. Faktiskt. Ja, och, jag kan nog tycka att det Troligtvis har man ett stoppvillkor på kanske 18. Mm. Och då tror jag att man nöjer sig där helt enkelt. Den spelaren gör det. Då går vi till dig. Nej, nu ska du spela mot den handen. Aha, titta jag kan inte de här reglerna. Givna spelare en och en ja, spelare. Ja, mot varje spelare, ja. Just det, så är det givetvis. Det är inte blackjack det här. Nej. Då tar jag en dam. Jag får en sexa. Jag har mitt stoppvillkor kvar på 17. Och jag blir tjock. Alltså vinner den spelaren. Och Johan skulle inte ha dragit det sista tredje kortet eftersom han har stoppvillkor på 17. Ja, men så var det va? Nej, det var det inte alls det.
Nej, den är ju, just det, den är ju 11, det blev, 12 dagar. Ja, det blev 18 där. Ja, ja, det är sant. Så. Ja, det är inte, nej, det är inte 10 på, åh oh, vad det här är svårt. Mm. Det är inte Blackjack. Nej, det är inte Blackjack, sa du precis. Så att, ja, jag stannar på 18 och då förlorar jag. Ja. Helt enkelt. Och spelar, lägger korten. Mm. Och slänger och, lägger och given. Slår till så att de kommer dit. Sen är det nästa spelares tur. 10. Det blir 10 i alla fall. 19. Jag är 19. Jättenöjd. Och 12. 12. Och 24. 4. Jag blir ännu nöjdare för jag, min hand vinner. Ja. Släng högen. Mm. Så det är en liten konstig, eller konstig, det är en liten speciell variant. Ja, det är ju 21. Ja, det är inte Blackjack. Har vi konstaterat. Sen finns det kanske några specialfall här. Till exempel om vi har väldigt mycket låga kort. Ja, sitter man som... Var den du sa? Ja, får spelaren 5 låga kort på handen. Har vi sån tur. Så vinner spelaren. Kan det där funka? Mm. Så om du tittar på den här handen då så... 6, 8, 9, 10. Ja. Eller 21. Då blir det nej, 19, nej. 20 blev det. Ja. Ja. Men, nej, 14. Nej, det var inget. Ja. Det man får här i alla fall hur som helst då. Det är en summa som understiger 21 och vi har den fått den på 5 kort och då vinner man också. Mm. Så det är lite specialregel. Ja, och sen så ska ni inte ställa frågan om vad händer om given får det här på handen, för den regeln kan jag inte. Okej. Okay. Så struntar vi. Ja, men då får man väl bestämma själv. Bestämma själv. Ja. Ja. Mm. Så där. Då har vi spelat. Det handlar... kan man ju fundera lite över olika ansvar det här med ett kortlek som du har varit inne lite på, att kortleken eller draghögen eller vad man nu väljer att kalla objektet då, kan blanda sig själv. Mm. Vilka andra objekt kan det vara frågan om här? Kan man, okay, något samlat som ska samla det här, som samlar spelaren, given, draghögen och så här, det är väl kanske spelbordet då? Ja, precis. Så det är okej, spelbordet, det kan vi ju översätta till. Game eller, ja, eller ja. Table, card table. Något som kapslar in det här på ja. Ett snyggt sätt. Som... Så att vi bara behöver liksom i app.js kanske skapa ett nytt kortspelsbord eller spel och tala om så här många spelare ska det finnas. Och sen så plopp, dyker upp 5 spelare runt bordet om det är det man önskar. Men om vi nu skulle vilja använda den här kortleken, den här kortleken och spela Blackjack eller poker eller någonting annat. Ja. Är den här kortleken, funkar den bara i 21? Nej, den lär ju fungera i alla. Om vi inte lägger in för mycket intelligens i kortleken och korten och börjar skriva på korten massa olika saker. Ja. Tänk på det. Alltså utan, när ni designar kortleken, kan jag använda den här i andra kortspel så har jag antagligen tänkt rätt. Mm. Kan jag inte använda den här till någonting annat än just det här kortspelet? Mm. Då kanske man har lagt ansvarsområdena lite fel. Ja. För jag menar, vem är det som räknar summan på korten? Mm. Ja, det är spelaren, va? Eller given. Mm. Precis. Kortleken räknar inte... Alltså, korten har ju dessutom lämnat kortleken vid det tillfället. Mm. Visst, sen kan det ju vara att en smidig variant. Alltså kan ju vara att kortleken kan tala om hur många korten innehåller. Mm. Det är ju helt okej. Okay. Det kan man ju ha nytta av. Ja. Och det är ju ganska lätt att få fram också, troligtvis. Ja, sen kan man ju be kortleken om ett kort. Ja, om vi nu kan be kortleken blanda sig själv, så kan vi be att få ett kort också. Ja, precis. Smidig funktion. Sen finns det kanske andra, man vill kanske kunna kupera en kopia. Alltså man kan ju bygga ut det där och, om man vill såklart. Nu finns det kanske ingen anledning att göra en kupering i det här sammanhanget eftersom man har ändå en dator som blandar så att säga kortleken åt den. Gör en fjäder, jag vet inte. Nej, det går ju att göra många olika saker. Ja, ja. Jag är nöjd så. Då hoppas vi och önskar er lycka till med det här. Ja.